Tjena, välkommen till Över ett glas, den svenska ölkanalen. Den här ölen har Kent varit upp med och levererat från ända från Norrköpinget. Det är för oss dagen efter midsommar, så att vi måste väl kliva på här helt enkelt. Och då börjar vi med den här. Hampus ser otroligt törstig ut, så är det. Bernard Svetli, Leszek 11, ja, 4,5% tjeckisk klassiker. 34 IBU. Bra, kapsyl. Och Kent sa det. Kent menar jag inte. Kenneth han sa det. Skulle filma bakom scenerna. Ja, bakom. För ja, det är inte jättestädat här än. Men vi ska snart städa. Och du kan ju få en liten sitt. Men du ska ju åka bil sen. Ja, så synd för dig. Bra färg. Helt okej skum. Klassiskt vad vi kan vänta oss från en check helt enkelt. Det luktar tråkig lager. Lite bräschnack. Det luktar lite bräschnack. Det var lite därför jag valde den här, för jag vet att det är din. Ja. Det är dagens jävla sanning. Ja, nej men. Är nöjd? Inte klar än, vänta. Glassbilen? Ja. Aha! Jag smakar lite tvål eller vad säger du? Du tycker alla checker. De är så jävla rena där nere så. Nej men den var väl frisk så, den var väl en fin lager. Det smakar helt klart tjeckisk lager. Det gör det, det gör det. Och som du säger, den är väldigt lik bräschnacken. Är den. Tydligen, det finns olika releases på den här. Enligt bolaget är den här som kallas Bohemian lager på bolaget som är idag då. Men... Nej, jag tycker den är tråkigt såklart, men det är en okej check. Antiuppsnittet ligger på 3,18. Ratebesnittet på 2,84. 20 overall 40 stil. Det är sådär. Det där såg ju nice ut. Sätter vi för betyg då? Vi kommer upp på en medel 3-ish, va? Eller? Ja, åtminstone. Ja. Han är lite skarpare än bräschnacken. Det är lite mer grädde i bräschnacken. Jag utgår ifrån den nu bara för att... Den här känns lättare, lite krispare va? Mm. Ja. Nej, men den är okej. Jag tror jag kör en 3 helt enkelt. Jag tror han får 3,25 här. Ja, ja men rimligt. Ja. Tack Kent och tack alla. Kör! Thank you!